Vilket är förhållandet mellan ett klots volym och en cylinders volym om de har samma radie? Det kan vi se på bilden här då, att den här klotet som ligger i cylindern, de har lika stora radier. Och då kan man skriva upp det som klotets volym i förhållande till cylinders volym då, med ett sånt här kolon emellan. Och så skriver man upp formen för klotets volym och formen för cylinders volym. Klotets volym är 4πr upphöjt till 3 delat med 3. Och cylinderns volym är ju då basarean på cylindern, alltså på cirkeln. Och det räknas ju ut som pi gånger r upphöjt till 2. Och höjden på cylindern är ju då dubbelt så stor som radien, det vill säga 2r. Det är därför man tar gånger 2r. Det enda jag gör här nu är att jag tar in de här sista r-et. För det står ju r gånger r gånger r, för jag kan ju möblera om ordningen i en multiplikation hur jag vill. Och då så får cylinderns volym formen pi gånger r upphöjt till 3 gånger 2. Det jag kan göra här, nästa steg, är att jag kan förkorta bort. Det står ju likadant på båda sidor om det här kolontecknet, som är egentligen ett divisionstecken, alltså själva kolonet. Och då kan jag förkorta bort pit och jag kan ta bort r upphöjt till 3. Då får jag bara siffror kvar. Alltså förhållandet mellan klotets volym och cylinders volym är 4 tredjedelar till 2. Det här kan jag då göra precis som man gör med en ekvation, att jag kan ta och multiplicera upp den där trean. Multiplicerar egentligen på båda sidorna av kolontecknet, men det märker vi inte här, alltså jag har inte skrivit ut det. Men det är därför det blir så. 2 gånger 3 är 6, alltså förhållandet är 4 till 6. Men man brukar använda så låga siffror som möjligt. Det vill säga att jag kan förkorta både 4 och 6 med 2, varpå det blir kvar 2 och 3. Det vill säga förhållandet mellan klotets volym och cylinderns volym är 2 till 3.